Steam kyrka, men det visste jag inte. Nej, vidare hade jag en Max Bush och spelade Jensen. Nej, vidare var så bra förut, och de var rakt vatten också. Thank you.
Även 14 Anton Engström och Appelfelt. Ingivå kom då ännu 9 Carl Clinton och nummer 20 Hampus Kärngel. Yeah.
¡Está fuerte!
Thank you.
Byter vi då ut spår nummer 10. Ali Sheikhmar och in kommer nummer 18 Erik Gustafsson.
och vi har också en drickapaus. Och då kan vi passa på att ta vinsterna i dagens matchlotteri. Locka fram våra matchlotter ska vi rabbla ditt nummer. Hotellnatten går till lott nummer C32, en hotellnatt på Scandic. Presentkort för Julia Utkling, 500 kronor, K, Kalle 87. Presentkort på Nari, 250 kronor, C98. Presentkort på lekstugan, 250 kronor, Kalle 18, K18. 10 lunchkuponger, restaurang Isborg, C50, C50. Och bleden från IMK går till Kalle 83, K83. GLGTC 10-9. Månadsabonnemang för den går till C54. Vi hittar alla de här vinstnumren uppsatta borta vid hissen på den norra delen av läktaren, så ser ni de här numren. Kontrollera själv. Oh!
uppmärksamhet. Sakta öka. Offiziell als Bergmann. Wir sind uns auf Faulen.
Thank you.
minst tre. Matchens fyra respektive lag, och i vårt lag Piljebo så går priset till kaptenen nummer 8, Sebastian Altic. På hemmalaget FC Gute så går priset till nummer 1, Dylan Pauli. Ja.
gult kort till FC-gutes nummer 13, Liam Jan. Innan ni lämnar gutta varje dag så får ni gärna kolla runt er plats och ta med skrevet till närmaste soptuna. Jag kan också passa på att nämna att nästa gång vi ses på Götavallen, då är det IFK Mora som är besök. Det är den 12 augusti. Därefter så har vi Östersund på besök den 23 augusti i Svenska Cupen. Och det är vi blåser i Tiffan och det är Friebo som vinner. Efter mål av nummer 20, Stefan Stojanovic på straff. Tack till alla som kom till Götavallen idag.